ska kika in. Ja, ja, gå in nu. Ingen som ska vara där. Vad sa du? Ja, här skulle man ju kunna sova i alla fall. Den där såg lite kortare ut, men... Ja. Ska de ingen skova här, eller? Nej, jag tror det här var den som skulle vara obebodd. Ja. Är du sugen på att bo här, Lennie? Ja, i och för sig. Ja. Till den här rullar stort block som ska vara dörr. Du måste ju kunna blockera dörren. Absolut. Bestäm dig för att ta din sängplats där. Det är bra gjort. Det är lite snö som de har skottat ut här. Men innan ni stänger skulle jag vilja gå in där också och kolla. Är det någon som är inne? Ja. Kan jag gå in kanske här då? Oj, vad stort. Ja. Oj, jättefint. Lite små nischer för, ett nisch för ljuset där också. Ja, då. Kanon. Prosita. Det blir jättebra. Ja. Dock måste den hållas upp av... Vad sa du? Den måste hållas upp av spaden. Ja, okej. Okay. För tillfället. Det är väl om man fixar något. Har du den i beredskapsläger om du måste gräva ut också? Ja, precis. Okej, okay. Har du täckning här inne? Jag ska se faktiskt. Mobilen dör automatiskt. Ja, nu har killarna stängt till dem så här och hoppas förhoppningsvis får en skön kväll här då. Jag filmar här. Tja! Yes. Så här ser det ut. Här ska vi sova. This is my crib. This is where the magic happens. Inte så mycket natt då, men ja. Ja. Härligt. Luft. Henrik. Filma dig själv också.